Nej, vänta. Hej, hej. Vi kör i sista videon nu. What Fanta? Det är något trans, man ska gissa vad det är för Fanta. Jag tror det är svart vinbär, men vi provar det på något. Jag vet inte. Tyckte det var kul, men vi ska prova det nu. Ja, det är någon rolig grej nu. Jag misstänker att det är svart vinbär. Vi kan kolla vad det är för något. Det står What the Fanta. Och ska man gå in här, kan du gissa den mystiska smaken? Scanna hurkan, fick faktiskt inte funka innan. Vi provar den. Jag ser att mitt TikTok är lite buggigt idag. Jag vet inte varför. Jag får kanske starta isla om kanske appen, men vi filmat länge. Hashtag What the Fanta. Jag vet inte vad de menar om det. Ja, vi provar den. De andra var inte speciellt mycket hår. Ja, funkar det va? Ja, det är bara att det är buggigt här. Ja, vi skiter det om det är buggigt. Vi gör det. Vi ser vad det är. Man ska gissa vad det är för smak. Jag vet inte faktiskt. Vi får prova vad det är. Oj, vilken mysig färg. Vilken härlig lila färg. Nej, jag kan inte ens klara för smak. Bara tillbaka av någon bär. Nej, jag klarar inte alls för smak. Jag tror inte det är svart vinbär. Ja, jag får googla på sen vad det är för någonting. Jag tyckte inte det var någonting gott över detta heller. Förlåt, jag är på kräsen då, men det var inte detta någonting gott heller. Smakade jättekonstigt. Smakade kemikalier. Men färgen med lila, härlig. Och så en joker med Batman-lila. Men ni kan kommentera om ni vet hur smak sen. Sen ska jag googla, tänkte jag se vad det är för skit. Det var inte alls gott detta. Nej. 4 av 10. Burken var i alla fall fin tycker jag. Härlig lila färg på den. Ja, kostar bara 6 kronor och plus pant var inte så mycket hårdare. Lågpris i Hörbyn köpte jag. Ja, fanns där silver sugar. Ja, väldigt lustigt. Ja, som sagt. Idag är det Mask Singer final hem till Lestans. Det blir kul att se vem som vinner. Det vet jag faktiskt inte vem som vinner. Det gjorde det visst då. Det är Mask Singer då, det är Mask Singer då. Nej, det är kanske inte. Nej, det är Mask Singer morgon. Jag virrar till det. Det är Mask Singer morgon. Det är Mask Singer morgon, så ni får ställa ut en dag till. Jag var nöjd för programmet idag, men ni får det så gott så kör vi klart den här videon. Så får ni ett litet fint frågetecken av. Det kanske är Hunter Riddle eller Batman i frågetecken. Hej då! Det är så.